det är kilometer i timmen nu. Kilometer i timmen, alltså. Hur fan kan vi spela en invasion? Ja, det var det Jojo satte på. Ja, men är det inte för många? Nej, det är fyra på invasion. Max. Alla lämnade, de lämnade så vi kunde köra. Jävlar. Yes. Akka så, släpp ut mig. Jag får fan klaus upp förbi den jävla helikoptern. Jag får ju höjd där, ja. Lass. Ska du springa upp till de blåa av sig eller springer du upp i byggnaden? Nej, jag springer upp i en blå. Tar jag bilen då som du gjorde sist? Oj, vad jag är redo att dö. Jag står till höger om du har sig. Så. Färlig. Vadå färlig Greta blå sig? Första nere. Plocka de där jävlarna i bakgrunden. Pinga dem Daniel ifall det är någon som du ser sniper. Nej. Jag pingar Greta. Ja? Sluta pinga sig in i helvete. Där borta har vi. Ja, han är faktiskt en... Där har den till. Där har den till. Är det du som pingar överallt? Ja, det är jag. Vad fan var det som tog mig då? De kommer till vänster någonstans. Nej, han sitter uppe på taket. Skit. Långt bort. Kommer en ny helikopter. Kör vi. Kommer de. Vem sköt mig? Vem fan sköt mig? Till vänster bakom... Gammal. Det var dig då, måste jag. Nej, vem skjuter mig? Bara bam bam. Fart. Men jävlar vad jag missar, vad fan blir det? Tillbaka, kom tillbaka. Kom tillbaka nu. Där uppe har vi en.
Det kan han... Nei! Kan han rett skott? Var uppe eller måste det vart det du? Tyst du är nu. Ja, det är bra. Har en dust med någon där. Bara bara bom bom. Vi är i ljuven på varandra. Ja, det är rätt. Helt rätt, helt rätt. Hur ska jag göra nu då? Jag är inte på någon nu. Fan ligger han. Man, herregud. Där. Jag har någon. Jag röstar den till. Jävla bombande. Ser du det? Jag ska få dem att hoppa ner fallskärmarna. Och så kommer du över HC. Klättra upp då din flygare. Vart är han? Men bakom mig någonstans. Där! Tans! Daniel, kom igen nu. Vart? Jag tror det. Det fick jag när jag visste. Duken. Nästan så han kan plocka dig också där uppe på. Så jag kan pinga honom. Vart är du, Linus? Ah, jag var uppe i ett hus och sköt massa folk. Men nu dog jag. Nu ska ni få lite vetal och ni ska få lite annat roligt. Tar vi den där. Så kör vi den och den. Kör vi även lite... Hur gör vi? Nej, nu kommer en sån här radiostyrd jävla kulsprut och skit. Jävla irriterande.
Ja, bil bakom oss, bil bakom oss. Fuck, då kör jag med. Akta, akta. Så. Jävla bilen. Skit. Så, kör vi där. Oh, jag var inte så mycket av någonting. Ja. Fan. Så, då är vi vidare då. Det är nere för dig, Håse, som springer runt med kniv. Ja, jag vet att han missar mig. Nej, nu är det inte annat. Jag skjuter uppifrån någonstans. Kommer ni så långt med massor? Jag ser det, jag ser det. Wow! Jag fick en! Då springer vi! Nice, nice, nice. Jag tog den. Fick du dem eller? Ja. Nu kommer en bil jävel där nu. Där är han bakom. Pinga honom, får jag se. Fick honom. Jag tar pinga, pinga. Fick honom. Var det du som tog den där borta i gången? Nej. Kommer de. Jag har markerat. Landade folk på taket också. Rätt i koll på. Där har vi en också. Ass! Longshot. 41 meter, jag vet inte så jävla långt eller. Jag bara kommer till, pinga honom. Där, så jag dödat ordentligt.
Ordentligt också. Ja, ah, så jag fick fingersymbol mot mig. Fuck. Men jag får ta svärd. Svärd? Ja, ah, gick upp bakifrån och... jag tänkte förutmjukade mig med... Och hugga svärdet i nacken eller ryggen på mig. Så ska det se ut. Snyggt jobbat, grabbar.